Kära berätteribolagsmedarbetare. Det var en gång en dansstudio som bestod utav en elektrisk boogie break dansare. En manett dansare. Och en line dansare. Ja, det var en stor kartong som breakdansaren kunde dansa på. Och en tillhörande topparluva som man kunde göra ett headspin. Det var en elegant balettsko till sig själv. Och så var det räta linjer med tape. Eftersom linedansaren behövde hitta sin riktning i liv. Och när balettdansaren hade förberett eftermiddagens danser, så gick alla tre dansarna ut och övade yoga. Först när de sjungde så. Så var det en sugmal. Då hade kommit på villovägar. Du sökte sig fast i både det ena och det andra. Och ledade sig till slut in i dansstudion. Och fick syn på kartongen på golvet. Men kartong smakar blä även för en sugmal. Så sökte sig vidare till balettskorna som liknar sån elegant ljusblå färgad spaghetti. Att det var sugmalens spott
på pappkartongen som blev breakdance och galen med mig som har slickat på min kartong. Och balettdansen. Nej, vad är detta? De salivklädd i balettskor. Nej, stackars barn. Jag ber om ursäkt för allt detta. Och live-dansaren fick syn på att alla linjerna var borta. Och i slutändan av linjen brukar vara där han låg. En sugmal, helt insnärd i maskeringsteknik. Nu kan vi snacka lite igen. Linedansaren kallade på breakdansaren och balettdansaren sa: titta, titta! Det är ett litet djur med fenor och jälar som har fastnat i min tejp. Plötsligt så vaknade sugmalen med flyttbar. Hon fick syn på de tre dansarna och blev förskräckt och sökte sig ut. Och kunde simma där i frid och fröjd i alla sina dagar. Ja. Och det, kära trädgårdsmedarbetare, var en anställningsprovsberättelse alla första dagen.